tajjeb tar så problem. Jag nu sitter jag här och åker på bussen faktiskt. Eller ska jag till Lerum faktiskt för att jag har fått jobba faktiskt. Jag sitter till Max Café. Innan jag ska börja jobba, så måste jag gå till kaffal innan. Och köpa nya tofsar till mig. Jag har ju nya tofsar hemma i Lerum. Faktiskt, det har ju. Men jag har inte tofsar alls hos mig. Här hemma här. Det har inte jag. Så jag måste köpa det här nämligen. På vägen till Max Café. Och så sa jag det. Det är väldigt vidvärd faktiskt. Jättevidvärd att göra idag. Men så här är det. Den här vloggen är inte om detta. Den här vloggen är angående om nu på söndag faktiskt. För att säga att nu på söndag ska jag iväg. Jag ska lämna till min bästa vän faktiskt. Hennes son har jag lämnat ett år. Faktiskt, eller ja, tar dem. Så här. Att jag ska gå på tvåårsklass egentligen. För att jag har fyllt två år nämligen. Så det är därför egentligen. Jag har två års kalas faktiskt. Sen i veckan nu måste jag köpa present till honom. Och sen det är kalas på lördag också, fast för tiderna. Men hon ska ju ha kalas nu på lördag. Och hennes syster Julias pojkvän Anton har jag fått honom med. Och jag ska ha kalas nu på lördag faktiskt. Så att det är därför egentligen. Det är ju kalasveckan den här veckan. Så det är egentligen därför. Så jag tänkte att jag ska ha kalas på båda två i helgen. Men tidigare är det som jag sa precis. Att jag skulle få två års kalas på söndag. Med mamma faktiskt. Så tänker jag. Och det är bara det. Nästa vecka. Men då är jag ledig faktiskt. Så jag har sommarroll nästa vecka. För jag vet inte vad jag ska göra redan nu faktiskt. Jag ska fast kanske antingen dra till Florida eller till Göteborg. Eller till Partille, vi måste göra. Jag skojar. Nej, jag ska kanske dra mig till Florida eller till... Jo, jag ska kanske till Florida, vi måste säga. Antingen Florida eller här i Lerum. Faktiskt. Jag ska kanske börja kanske träna på gymmet, kanske. Nej, jag skojar. Nej, jag ska faktiskt åka till Lerum, tror jag. För att jag ska... Jag har tänkt gå på promenad själv faktiskt, har tänkt. Och sen tänkte jag äta lunch där i Lerum. Faktiskt. Bara sån sak. På Ferrari faktiskt. Så det är vi nästa vecka som jag ska göra det själv. Eller så gör jag kanske aktivitet med personalen. Bara stå hemma. Vi får se vad det blir. Förlåt. Jag ser att det är så. Så det är. Vi får se helt enkelt vad jag gör. Eller så drar jag till Lerum och... Vi har sett inte vad jag gör faktiskt på fredag nästa vecka. Men jag kan få åka på personalen då när jag jobbar med mycket som jobbar då. Men så har jag grönt på det här helt enkelt. För den här vloggen är det som jag sa precis. Så tänker jag säga såhär nu på söndag så ska Victoria gå på... Nu på söndag så ska Victoria och hennes mamma gå på tvåårskalas. Missa den här vloggen. Jag ska till Lerum nu och jag ska jobba till nästa jobb. Innan det ska jag gå till på vägen dit så ska jag passa på att köpa med tofsar faktiskt på vägen dit. För jag behöver ju säga, jag har det hemma. Så det är därför jag måste köpa det. Så jag har det hemma. Men som sagt, glöm inte på nya vägen till så ses vi nästa gång. Och så ses vi. Och njut av solen nu. Vi ses. Jag ska göra. Njut.